Det är torsdag den 24 januari. Du lyssnar på Radio Framåt, avsnitt 37. Underbart, varmt och kärleksfullt välkomna till Radio Framåt, avsnitt 37. Det är torsdagssändning, vilket från och med idag och i framtiden betyder att det här är när vi har telefonslussen öppen. Så att ni kan ringa in på 08 51 97 00 00. Jag som pratar nu heter Dan Eriksson och jag har med mig Jonas Dier. God kväll. Och en förkyld Magnus Söderman. God kväll, kära lyssnare. Som ni hör så kanske inte min röst kommer att hålla, eller snarare så här, min röst håller inte överhuvudtaget. Och det finns en risk att det blir värre. Och nu börjar jag ringa telefon och som är ursäkta, det här är jättekaos. Men jag kommer att prata på i alla fall så långt det går. Och sen får jag väl helt enkelt avbryta om det är så att det inte fungerar. Men när man kommer i gasen så brukar det vara lätt att fortsätta i alla fall så. Det betyder vi inte. Värma upp rösten. Sen får du ligga utdäckad i 4 dagar tills på måndag när det är dags för Radio Framåt igen. Precis. Du har väl inget annat för dig, va? Nej, alltså helgen är ju till för att se till så att vara sjuk och elände så att man kan jobba normalt och jobba med Framåt sen radion här. Ja, så att det är så det kommer bli. Mm. Jag började här med att säga att det går jättebra att ringa in till programmet idag. Det går också bra att lägga till oss på Skype för att ringa gratis och där heter vi Radio Framåt. Man kan även skriva på Twitter. Vi håller koll på Twitterflödet och då är det hashtag Radio Framåt som gäller. Det finns även Facebook och det finns även en tråd om oss på Flashback. Och vi har ju sagt att vi ska försöka hinna diskutera Flashback idag och lite hur vi ser på Flashback. Och i förra avsnittet så frågade vi också efter lite frågeställningar ifrån våra lyssnare på Flashback. Och vi kan börja lite lättsamt, för att en fråga som kom in här precis innan sändningen började, för det var den från en diskussion om katter mot hundar i Radio Framåt tråden, vilket jag tycker är en helt passande diskussion för det här programmet. Absolut. Huruvida vi har några husdjur. Jag har inga husdjur. Magnus? Ja, alltså det började med en katt och sen var det två till, så att 3 katter har jag. Och det är mest för att det är lämpligt att ha katter när man bor så här, tycker jag. Jag skulle gärna ha hund, men jag vill ha hus och någonstans där de kan liksom röra på sig bättre än att springa i jävla trappor och hålla på i en lägenhet. Mm. Och Jonas, är det en massa får där som är på slätterna? Ja, på slätterna, men jag äger inga egna får eller kor. Men däremot så har jag både hund och katt och höns. Oj. Det... Mm. Jag har ju dammråttor, skulle jag säga. Men det är ja, jag har en massa möss i väggarna också. En och annan råtta. Men det är ett skäl till att ha katt, faktiskt. Om man bor på landet som jag gör så är det nästan nödvändigt att ha katt. Av just det skälet. Mm. Hunden fyller väl ingen sån funktion kanske, utan är mer sällskap. Jag är väl främst hundmänniska, om det är det som folk far efter. Men jag är väldigt förtjust i min katt också. Mm. Och hönsen är relativt nya. Vi har haft dem i 2 år till våren. Vi har fått en kull, om man säger så, med höns, jag vet inte. Men vi lät dem värpa ett gäng ägg. Och vi fick 6 kycklingar här i somras. Så att det har förnyats också. Så att Jag hade en leguan. Jag tror de heter det, så stor fan. Och det var så kul, för att en av katterna, det är en sån här plattnosad stackare. Exotic tror jag den heter. Och de övriga katterna var rädda för den här leguanen, så att, för den låg ju där liksom, ja, var stor och leguanig.
Så de var jätterädda för den. Men sen så kom den här tredje katten in i rummet och hoppade upp och stirrade på leganen. Och då var leganen så jävla rädd för katten så den höll på att försöka ta sig ut ur terrariet. Det tyckte jag var jättekul faktiskt. Va, alltså, berätta lite grann alltså, leguan, det låter väldigt exotiskt alltså. Ja, det var jätteexotiskt. Det var inte vår, utan vi var så att säga fodervärdar åt en leguan. Okej. Ja, ja, det blir så där. Ja, ja. Ibland. Men den var ganska rolig och så där stor, alltså den låg ju mest och lata sig, och det är ju charmigt på sitt sätt, och så alltså, badar den lite ibland och så. Funkar det när du var ute på krogen och säger till tjejer så där, ska du hem och kolla på min leguan? Ja, absolut. Det, speciellt när de följer med hem och flickvännen undrar vad fan man har tagit hem tanter som tittar på en leguan och sen går härifrån. Det. Och tjejerna från krogen säger, du har ju ingen leguan. Nej. Ja, vi har fått in lite frågor här på Flashback, för att se om vi hinner ta upp några. Vi har ju lite vanliga ämnen att prata om också, inte bara våra husdjur. Det viktiga är ju det, för jag har tagit upp nu. Så att det... ja. Jag såg också här, jag fick nyligen tillsänt mig på Twitter att Sveriges Television har gått ut. SVT-chefen Kristina Johannesson har sagt att de undersöker möjligheterna nu att börja genomföra nyhetssändningar på arabiska också. Mm. Och det känns ju lovande. I Arabien eller? Alltså, nej, i Sverige-Arabien. Jaha. Ja, men det är väl jättebra. Nej, det är, alltså det är så tydligt. Jag menar, nyhet på finska har ju funnits ganska länge. Och vi har ju haft en stor finsk minoritet, så att det är inte så konstigt. Och vi har en naturlig koppling. Sverige och Finland har varit ett under väldigt lång tid. Så att det är en helt annan sak. Jag tycker inte man kan blanda ihop den diskussionen där. Utan att börja sända nyheter på arabiska visar ju bara hur totalt mångkulturen har kapitulerat för. Alltså det, man gett upp den här tanken på integration överhuvudtaget. Men det där är ju återigen, jag har reflekterat lite grann över det sen måndagssändningen. Det här att det verkligen accelererar hela tiden. Alltså inte bara det här folkutbytet och mångkulturhetsen, utan alltså sambandet, att det accelererar samtidigt som hetsen mot inte bara oss nationalister, men alltså nationalism och nationalsåstanke, alltså hela idén vi står för, allt det där, det verkar liksom som att det är på en riktig utförsbacke just det, och det blir bara mer och mer, alltså man hinner ju inte ens hänga med längre. Nej. Och det är ju alla kanaler, alla, och det är liksom på nätet, och det är hela tiden, och de massmedia lyfter ju fram också, alltså de försöker verkligen hitta saker, som den här ICA-handlaren i någon liten jämtländsk kommun som skrev någon, när han skrev för dit en massa syrianer var det väl, så skrev han en skylt och publicerade på Twitter eller något sånt där, på Facebook, på deras ICA Facebook-sida, på Facebook, så att, ja, Facebook, ja, att vi välkomnar ICA bla bla bla, välkomnar alla syrianer till den här byn. Och det lyfter man upp som en jättestor nyhet liksom. Men det är så roligt också, för det första lär ju inte det här syrianerna kunna svenska. Så att varför gör han det här? Alltså det är bara för att visa sin egen godhet och lite PR-trick liksom. Och han fick ju medieuppmärksamhet. Men då kan han ju i sådana fall också, han kan ju ringa sin kollega i Glava. Ja. För att ICA-butiken i Glava var ju också jätteglada när flyktingarna skulle komma dit. Och nu måste de förmodligen stänga ner, för att flyktingarna handlar inget annat än cigaretter då och då, och vill bara använda telefonen gratis för att ringa till Somalia. Och de tidigare svenska kunderna vågar inte gå och handla där längre, för att det hänger de här stora flyktinggängen utanför och bara driver hela dagarna. Och det är flera andra saker som har hänt där runt omkring. Så att han måste nog kanske stänga ner butiken. Men det här är ju ett mönster som går igen i alla svenska kommuner som börjar med flyktingmottagning. Det drabbar de lokala handlarna hårdast. Först, det blir väldigt många snatterier. Det blir incidenter utanför. Det är cykelstölder. Det kan vara rena personrån. Allt möjligt. Jag vet, när jag bodde i Lessebo ett år utanför Växjö. När var det? 2001 till 2002. Så fick man för sig att man skulle använda kommunens bostäder som stod tomma för en flyktingförläggning.
Och allt det här hände, precis det som jag har beskrivit. Och den stackars ICA-handlaren var fullständigt förtvivlad, visste inte vad han skulle göra. Mm. Han vände sig till Migrationsverket då i Växjö, som sa att då kunde minsann inte bekosta någon vakt eller något sånt där. Utan han fick ju skaffa övervakningskameror i så fall. Men det hade ju inte han råd med. Det här var en kille i 30-årsåldern. Så, eller ett ungt par i 30-årsåldern ska jag säga. Men jag vill bara gå tillbaka till det här med TV:s eller nyhetssändningar på arabiska. Mm. Det här är ju inte något helt nytt alltså, vilket visar på att också för att knyta till det här som Magnus, att det verkar som att allting går så fort ut för nu. Jo, det är klart att det accelererar ju, men tendensen är ju precis densamma som har funnits hela tiden. Man har liksom gradvis vant svenskarna och alla de andra västerländska folken vid att det är något helt naturligt med att vi ska bytas ut och puffas undan, och vi måste göra plats för andra folkgrupper som ska komma hit till Sverige och leva sida vid sida med oss. Så att det projektet finns där från början, och det tycker de flesta idag är så självklart att de har aldrig ens reflekterat över att det är något bra och moraliskt och gott på alla sätt och vis. Jag vet inte, är ni gamla nog att komma ihåg ett barnprogram, ett kort barnprogram? Jag kommer inte ihåg om det var lite nyheter för barn eller vad det nu var, som hette Språka. Mm. Och så var det Språka på serbokroatiska och så vidare. Exakt, exakt. Och det här fanns ju redan på 70-talet. Mm. Mm. Så att det här är ju på det sättet inget nytt, utan det här är ju snart 40 år senare som vi ja, kan konstatera att det fortsätter enligt plan. Ja, sen kan man ju fråga sig, det gör jag ibland, alltså med tanke på det var ett samtal jag hade en gång med en vän som inte är nationalist. Han, och vi pratade om brottsligheten, och han hävdade att nej, brottsligheten ökar inte. Och jag hävdade, jo men det ser man ju, det är klart att den gör det, men då sa han att nej, man tror att den gör det, men det är bara för att nyhetsförmedlingen har blivit så pass mycket snabbare. Att för 30-40 år sedan så hade tagit liksom längre tid innan vi fick höra om de brott som skedde då mot vad det tar idag. Och till viss del så är det säkert sant. Men sen är det ju definitivt så att brottsligheten naturligtvis ökar i samband med det samhälle vi lever i, men det är ett historiskt faktum. Jag tror inte ens att det är sant. För det första ska jag säga att jag faktiskt aldrig hört den förklaringen förut, att det skulle vara... Ja, den vanliga är väl anmälningsbenägenheten man brukar peka på. Mm. Precis, att mörkertalet var så stort förr i tiden. Mm. men alltså det jag vill återkoppla till, det är att frågan är... För att jag upplever ju definitivt att det accelererar, men frågan är... accelererar det eftersom det kan accelerera, med tanke på att alla, alltså dels att man kan ta del av, jag menar till exempel jag kan titta på skrivelser från Mångkulturellt centrum och all galenskap som kommer därifrån och många andra sådana här instanser och halvstatliga projekt. Det kunde jag inte för 30 år sedan. Men frågan är, författas det mer galenskap? Är det verkligen acceleration vi ser? Eller är det, Jonas, som du var inne på lite grann, att det här är ju samma, att det pågick förr också, bara det att vi inte fick det till livs, så att säga. Det är en fråga. Jo, men att det har blivit värre är väl alldeles klart. Om man tar till exempel våld från invandrargäng exempelvis. De som framförallt var utsatta för det för 30 år sedan eller 25, kanske rent av 20 år sedan, det var huvudsakligen yngre män som pojkar män mellan 15 och 20 kanske som bodde i större städer. Sen dess har det ju förändrats totalt. Idag går det ju inte att gå på bio eller gå och simma, hör jag från liksom goda vänner, alltså gå på ett badhus.
utan att liksom stöta på detta. Och så var det inte för 2020. Nej, men det har ju med numerären att göra naturligtvis. Men det, ja, det jag tänker klart. På... Men då har det ju accelererat. Jo, fast jag tänker på... Jag menar inte den faktiska... jag tog upp det som ett exempel för vad jag ville komma. Men alltså det jag är ute efter är att... Till exempel, vi skulle gå in på... Jag kan ta upp det eftersom vi kommer gå in på det. Det kablades ut nu en nyhet... som sa att nästa år eller vad det nu var så kommer antirasism att hamna på schemat i alla skolor för att något projekt håller på att göra studiemedel. Mm. Och då blir alla upprörda och tycker att det här är för jävligt. Jo, men om vi läser läroplanen som stämmer 94 eller när det var, så står det att värdet av mångkulturen ska läras ut i skolan. Mm. Så det jag menar är att alla de här, alltså grunden lades för väldigt länge sedan. All den här galenskapen, den här genushetsen, allt det där som vi ser sippra fram och vi tar del av. Jag menar, det är ju grundlagt sedan långt, långt tidigare. Ja, läroplanen absolut, och besluten absolut. Som fattades och så vidare. Jo, men det är ju självklart alltså att det som sker nu bygger på en grund som lades tidigare. Precis som att det som kommer ske i framtiden kommer bygga på det som sker nu. Alltså det kommer ju stegra på varandra. Men... Jo, men det kan man vi pratar inte riktigt om det nu tror jag. Att liksom grunden läggs nu för det som kommer att ske i framtiden. Och det som sker nu kommer inte ur ett vakuum och sådär vidare. Mm. Utan här har vi att göra med ett långsiktigt projekt för att förändra samhället i den här riktningen. Sen kan det är nästan en truism, alltså en banalitet att säga att ja, allting naturligtvis kommer ju någonstans ifrån och det kommer att fortsätta sådär. Men vi har inte med det att göra här. Vi har att göra med en agenda som genomförs till vilket pris som helst. Och det är det där vi har ingenting att säga till om där vi låg. Så att allt det här pratet om demokrati och åsiktsfrihet och sådär är bara bullshit. Alltså för att det är lögn att man kan kritisera de huvudsakliga tendenserna i den här utvecklingen. Ekonomisk globalisering, splittring av alla etniskt homogena samhällen, moralisk utarmning. Mm. Det är vad vi har att göra med. Och det ska drivas igenom till varje jävla pris. Mm. Ursäkta att jag svär. Det har jag också sett att folk har kommenterat på. Och det ska vi försöka undvika. Men ibland behövs det. Ibland kan det behövas ett kraftuttryck, absolut. Men det här du nämnde, Magnus, det var ett pressmeddelande som kom ut från Peaceworks, heter de, som berättar att de håller på att ta fram... läromedel för ämnet antirasism som ska in på schemat. Och projektet heter Antirasism på schemat. Och man skriver då bland annat: med stöd från både Arvsfonden och Ungdomsstyrelsen inledde Peaceworks dagarna ett samarbete med Mångkulturellt centrum för att lyckas med detta. Och ett citat från projektledaren Niklas Andersson: vi är grymt glada över att regeringen tar ett av vår samtids stora problem på allvar. Att projektet Antirasism på schemat rimmar väl med den analys som återfinns i regeringens utredning, ledd av Bengt Westerberg, ser vi som positivt och nödvändigt. Det är helt sant att antirasism är ett av vår tids största problem. Alltså det verkligen. Skriver jag under på. Men alltså saken är att först när jag läste det så var jag arg. Sen så kände jag bara att jag inte egentligen bekymrade mig nämnvärt, och så skrattade jag lite för det är så absurt. Och så kom jag att tänka på det faktum att alltså vi är programmerade att vara rasmedvetna, om vi ska kalla det för det. Eller rasister om man nu vill kalla det för det, eller vad du vill. Vi är programmerade av naturen att var och en primärt söker, finner och reproducerar sig med någon av sin egen art, ras, sort. Det är liksom den naturliga gudagivna planen för hela universum. Och den har vi inom oss. De här försöken som de gör med att då, nej men nu ska vi lära barnen om antirasism. Den stora faran med det är inte att människor kommer sluta vara medvetna, alltså på ett omedvetet plan. Utan den stora faran som jag ser det är att många människor kommer ta skada av att inte bli
att de så att säga luras in i en falsk trygghet och sen kommer de genom egna upplevelser förstå hur fel det var. Men att de kommer lyckas ändra på hur människan är funtad, det tror jag faktiskt inte. Men delvis så måste man väl säga, Magnus, att de har gjort det eftersom alla, vad ska vi säga, alla instinkter i väg av etnisk lojalitet och självbevarelse, alla instinkter vad gäller, vad ska vi säga, grundläggande, ja, ja, låt det vara med bara den etniska lojaliteten så länge. Vi ska inte ta upp liksom abort och sådana saker som också hör hit, hur man har lyckats liksom bricka till hela, alltså hela det grundläggande instinktsmönstret hos människor. Men jag menar, man har ju lyckats med detta. Vi är ju en försvinnande liten minoritet som vågar ta ställning för att svenskar har rätt att överleva som folk och att den här utvecklingen är gräslig. Jo, men där tror jag att det ligger mer i det trycket de har skapat genom media och det här konsensustänkandet. Alltså, jag tror så här att om vi till exempel skulle ha ett halvår, 6 månader utav samma tillgänglighet till de här mediala organen, alltså tv, radio, tidningar, där vi kunde ta upp och presentera program i exakt lika stor mån som de gör under ett halvår, fast utifrån ett nationalistiskt perspektiv, då tror jag att det där vänder på en gång. För att jag det är alldeles självklart. Ja, och därför det menar jag att instinkterna är inte, och det är det som Carl Jung tar upp angående den här omedvetna, det här kollektivt omedvetna och arketyperna och hur vi är, att det är som djupa flodfåror som visserligen kan torka upp och vattnet försvinner, men flodfåren är kvar, och så fort det kommer en ny stört flod så fylls de till bredden. På samma sätt är våra instinkter lagda under så täcke och lock av den här politiska korrektheten, men blir vi bara av med den eller bryter ett hål i den så fylls de här instinkterna tillbaka igen. Mm. Det är en väldigt, väldigt fin liknelse där faktiskt. Jag känner inte igen den. Jag läste Jungs memoarer en gång för länge sedan, men jag har inte läst honom så hemskt mycket. Och det där har undgått mig, men det är alldeles ypperligt. Och det är viktigt att säga det också, just utifrån det perspektivet att det är hoppingivande på ett helt annat sätt. Mm. Och det är viktigt att förmedla hopp i en tid när vi läser att det ska vara antirasism på schemat. Jag menar, jag var tvungen att sitta och lyssna på Ferenc Gönder och alla de här människorna när jag gick i skolan, och det hjälpte inte. Jag fick en bok kastad i huvudet av en lärare. Det var så jag fick lära mig. Ja, vi blev jagade av en lärare för att det var någon som kastade en tvål på Feren så skrek, här kommer farfar. Otroligt barnsligt, men ja, så var vi jagade. Fick inte, i gymnasiet fick jag och några andra vänner faktiskt inte gå på en sån där överlevarföreläsning. Vi var inte välkomna. Nej. Men jag tänkte på alltså, antirasism på schemat, och i definitionen av antirasism som jag antar att de gör, så finns väl även bekämpandet av Sverigedemokraterna med. Ja. Det här måste ju då betyda att det blir ännu mer anti-SD propagerande i skolan. Ja. Vilket, jag vet inte, man börjar bli lite osäker på vad det här med demokrati betyder. Men det känns ju väldigt underligt när vi pratar om ett parti som, ja, så idag har vi fått stöd av mellan 10-15% av befolkningen. Ja, men alltså, jag säger återigen, alltså för 20 år sedan så hade vi lärare som spelade Internationalen och Sovjets nationalsång. Alltså, de var kommunister och de var bögar och de var, alltså, det har varit så hela tiden, och jag har varit otroligt rädd och upprörd över hur det ser ut. Men sen kom jag på det, att jag har ju sett så här ut, och likförbannat så blir vi fler och fler nationalister. Ja, men det har sett ut så länge vi alla kan minnas. Ja, mer eller mindre. Det hjälper inte. Ja, fast det hjälper ju att hålla nere nationalismen. Och, alltså. Ja, men den växer ju. Jo, visst. Alltså funkar det inte särskilt bra. Och det är därför jag också blir glad. För att den här desperationen de nu visar, det är ju tecken på, och där tror jag också att det finns en risk att de faller lite på eget grepp. Hoppas de inte lyssnar nu. Men det här tokeriet som kommer nu, mer och mer och mer hela tiden, det gör att ännu fler känner det här som vi känner. Så att det kan nog hända en jävla massa saker inom bara 10-20 år. Alltså, det här är skitkul.
Mm. Ja. Nej, men vi kan hoppas det, att de kommer att rämna av sin inre röta så småningom. Mm. Så att, men samtidigt så, ja, jag håller med dig, Magnus. Samtidigt så, om man kollar till exempel barnprogram idag, så är det i stort sett bara icke-svenskar som programledare. Mm. Och kollar man barnprogram i Tyskland, så är det i stort sett bara icke-tyskar som programledare. Det är inget isolerat i Sverige, utan barnprogrammen är bara fyllda av negrer och araber och asiater. Och det är så det ser ut. Alla programledare och alla de lyfter fram och så vidare. Det gör att de, alltså när jag växte upp, jag är född 82, då visst, det var ju fortfarande helt galet och massa saker, men det var ju inte så mycket i, alltså när jag växte upp, alltså 91 var det fortfarande att man kunde säga, åh, titta, där är ju en svart person. Det var lite konstigt. Mm. Det var inte lika vanligt i tv och så vidare. Nu blir det ju liksom så här intryckt att det finns. Förstår ni vart jag är på väg någonstans? Ja, helt och hållet. Men det är ju inte, jag menar, och visst, det är värst när man riktar sig till barn på sätt och vis. Men det ska ju börja i tid, va? Men det är precis samma sak, som samma strategi som ligger bakom, att det finns ingen annanstans där det finns en tiondel så många rasblandade par som i reklam, till exempel. Mm. Det är för att alla människor ska lära sig att det här är både eftersträvansvärt, därför att det ska ofta vara lite snygga och ja, det ska vara människor i reklamen som är någonting man kan se upp till, eller i alla fall tycker jag är trevligt att titta på. Det ligger i sakens natur. Men ändå är det ju fortfarande så att lejonparten, den stora delen av den vita befolkningen, inte vill rasblanda sig, alldeles uppenbart. Ja, jag vet inte hur många som vill. Jag har ingen aning om det faktiskt. Man ser det ju bland kändisar, man ser det bland sådana här mediaelit och man ser det i reklam och tv. Men, och sen absolut, storstäderna luckras ju upp, men ändå, det är ju väldigt, alltså den stora delen, alltså man säger det faktum att vi på 100 år gick från att ha varit nästan en majoritet på, eller halva jordens befolkning, till att ha blivit nu mindre än 10%. Det har att göra med två världskrig. Det är inte så att vi har avlat bort oss själva, utan det var ju köttkvarnskrigen som såg till att dra ner det vita antalet på jorden fram till nu. Är du säker på det? Alltså, där är jag, det är jag väldigt tveksam till faktiskt. Jag tror väl snarare att det är den icke-vita befolkningen som har stått för det mesta av ökningen. Absolut. Där har du en stor del. Men, men att vi så att säga, jag har varit väldigt oroad tidigare för det här med rasblandningen, och som jag kallade det för, den grasserande rasblandningen. Men på senare tid, ju mer jag tittar på det, så börjar jag känna att det finns ju naturligtvis en ökad rasblandning med tanke på acceptansen för det, men jag känner någonstans också att grasserande, vet i tusan om den är. Jag hoppas att jag är rätt i det och att ingen kan bevisa mig felaktigt. Sen ska jag säga här, nu vet jag att jag kommer att uppröra jättemånga av mina radikalare kamrater, så jag bryr mig inte så hemskt mycket i de enskilda fallen om folk gifter sig över etniska gränser. Jag tror inte att det är bra och lyckat i de allra flesta fall. Men det handlar alltså inte om att jag hyser en personlig motvilja på det sättet. Så starkt kanske. Eller jag vet inte, jag ska kanske göra det lite grann också. Starkare idag. Alldeles hur som helst. Här har vi att göra med någonting som inte är på individnivå. Utan vi har att göra med ett program för förändring av världen. Och det är det vi pratar om nu. Alla ni som tänker att hur kan de sitta och prata om rasblandning och så, har de inget hjärta i kroppen och sådär. Tänk på alla de som är födda mulatter eller halvjapaner eller vad ni vill. Har de inget människovärde och så vidare. Vi pratar inte om det överhuvudtaget. Det hör inte hemma i den här diskussionen, utan här handlar det om att de som har den ekonomiska och mediala makten, de gör en programmatisk sak av detta. Mm. Att vi ska blanda ut oss. Mm. Och söker man tillbaka då, eller om man skrapar på ytan lite grann, så ser man att i de allra flesta fall, så, och ytterst sett, så drivs den här agendan på av judar. Och varför är det oerhört
anmärkningsvärt? Jo, därför att judarna har bestått i 3000 år just för att man har haft en intern kultur som fördömer all typ utav folkblandning. De har själva satt som yttersta dygd att hålla på sin etniska renhet. Mm. Så att, och de, men de önskar precis motsatsen och propagerar för motsatsen för alla andra folk. Tyvärr är det så illa. Och det kan vi inte komma ifrån. Mm. Nej, men alltså, som jag ser det, hade vi levt i ett alltså etniskt homogent Sverige och ett fritt Europa och så vidare, och att någon hade på en resa någonstans blivit kär i någon av en annan ras, så är det liksom ingenting som jag tycker att staten ska lägga sig i direkt. Nej, utan exakt. Det är inte det handlar om här. Utan, nej. Och sen det blir också en helt annan situation när man har en import av 100 000 varje år. Alltså, då skapar man ju ett helt annat samhälle, och ja. då blir det ett strukturellt eller ett samhällsproblem kan det bli, men alltså, det behöver inte vara en attack på den enskilda individen. Jag tycker att man riktar i sådana fall sin kritik fel om man riktar det mot den individen. Mm. Ja, även om vi alla har ett individuellt ansvar alltid. Det, så är jag. Mm. Jag måste bara säga, nu blev jag väldigt eftertänksam. Jag satt och kollade upp bara första världskriget här på Wiki. Bara för att kolla det här med... Säger man så nu? Stilla, eller? Är det något nytt? Ja, det är Stock... ja, det är Wiki, du vet. Okay. Liksom, Wikipedia just. Nej, jag bara kollar här lite snabbt. Kan de här jävla siffrorna stämma alltså? Enligt det här så är det militärt döda på båda sidor 5,5 miljoner plus 4,4 miljoner, och sen militärt saknade 4 miljoner plus nästan 4 miljoner till. Strök det åt så många i början av 1900-talet. Jag menar, där har du en bra orsak till varför. Jo, men samtidigt är det väl så att det idag finns fler vita människor än någonsin, är det inte så? Ja, i rena antal så att säga. Ja, så är det. Så därför det som Jonas säger, att vi har blivit en mindre procent av jordens befolkning, beror ju framförallt på att asiater och svarta har förökat sig i en mycket snabbare takt. Absolut. Det beror väldigt mycket på typ antibiotika faktiskt. Skit i det nu. Skit i det. Alltså, vi pratar här alltså, över 20 miljoner människor. Alltså det här är rent militära förluster. Det är, klart det är bara en så fruktansvärd slakt. Tänk att varje utav de här 20 miljonerna var en människa som vi. Mm. Med känslor, med barn, med hustru. Och tänk då på att det här kriget iscensattes. Det här kriget skapades av en elit. Av en rovgirig stam. Precis som andra världskriget. Och tänk då att de är då ansvariga för varje... Det är liksom, man ska sätta sig och fundera lite över de här siffrorna. För 5 miljoner är så pass mycket som man kan inte ens greppa det. Men varje person är en person. Det här hände inom loppet av 20-30 år två gånger. Mm. På grund av att vissa ville ha det så. Och det händer idag runt om på vår planet. Det här jävla militärindustriella komplexet, de här förrädda politikerna, de här avskummen inom de här multinationella företagen. Jag kan ju bara säga så, om man tittar på Obamas jag vet inte ens vad man säger på svenska, inauguration speech, eller inauguration bara, alltså när han tillträdde sin andra insvärnings... Nej, jag vet inte. Ja. Okej. Okay. Ni vet. Ja, när han tillträdde sin andra ämbetsperiod i alla fall i Vita huset, så pratar jag om att vi ska sprida demokratin över hela världen. Alla har rätt till demokrati. Och så var det alltså redan när Woodrow Wilson förde USA in i första världskriget, så gjordes det under parollen Make the world safe for democracy. Det var en av parollerna. Det andra var The war to end all wars. Men som någon som jag kommer inte ihåg nu vad han hette, en amerikansk akademiker, myntade begreppet perpetual war for perpetual peace. Just som det. Alltså kritik mot detta. Det användes sen som titel på en antologi som Harry Elmer Barnes, den amerikanska historikern, redigerade.
Men ingenting har förändrats där vid lag. Absolut ingenting, utan de kör precis samma taktik fortfarande. Och vi har det nu. USA är mer, på många sätt mer militariserat än någonsin. Jag pratar inte så mycket om försvarsbudgeten där, för det vet jag inte egentligen riktigt hur det ser ut med. Men att man alltså suger in fler och fler människor till hela denna stora monströsa apparat. Mm. Och att man behöver dessa krig, naturligtvis som alltid då, i demokratins namn, överallt i världen. Mm. Det är alldeles klart. Ja, men hela systemet börjar bli uppbyggt på det. Och ungefär kanske, och där, utan alla paralleller i övrigt, men det finns faktiskt många paralleller mellan. Och det är så många som har sagt, inte minst Pat Buchanan har skrivit böcker om det. Så det finns paralleller mellan Amerika idag och Rom under det romerska imperiet under sina senare århundraden. Men vi kan nog behöva vänta århundraden innan hela skiten imploderar. Mm, om jag har otur. Mm. Innan vi tar musik, så vi har ett samtal här. Vi tar in det direkt. Välkommen till Radio Framåt. Vem är det med oss? Hej Dan, jag heter Sebastian Karlsson. Hej Sebastian, välkommen. Ja, tack. Ja, jag har några frågor här till er som jag tänkte ställa. Ja, gör det. Och den första är väl lite till Magnus här, angående nya chefredaktörskapen på tidningen Framåt. Mm, absolut. Ja, först tänkte jag bara säga grattis. Tack så hemskt mycket. Ja, sen läste jag någonstans, vad jag för mig, om inte jag bara har glömt det, att ni skulle försöka få ut den en gång varje månad. Stämmer det? Ja, det är, alltså, det är ju själva grundtanken som är med Framåt. Sen om jag har inte hunnit sätta mig in helt och hållet i hur liksom det rent praktiska går till allting. Jag håller fortfarande på att jobba med det. Men själva grundtanken är ju att det ska vara ett månadsmagasin. Prenumerationerna baseras ju på nummer, alltså du prenumererar på 5 eller 10 nummer, så att alla kommer ju få det de vill ha. Men vi kommer definitivt att jobba för att det ska bli en så tät utgivningstakt som möjligt, utan att för den skull då, eller snarare så här, om jag känner att jag måste dra ner på kvaliteten för att komma ut en gång i månaden, då kommer jag inte komma ut en gång i månaden. Okej, okay. Ja, men det låter ju jättebra. Mm. Men skickas den ifrån Stockholm? För du bor också i Stockholm, va? Jag bor i Stockholm, ja. Ja. För om den skickas från Stockholm så kan man hjälpa till med någonting. Kanske bladar, så jag är ingen höja där på att skriva. Absolut. Eller kuvertera. Ja, jag är själv inte inblandad i de där, just den processen, så att säga. För det lättaste är om man skriver till antingen tidningen Framåts mail eller till SVP:s mail, så det kommer ju rätt. Så kan man säkert, det finns ju säkert saker man kan göra även om man inte. Absolut. Jag vet att det finns saker man kan göra även om man inte är en fena på att skriva liksom. Det finns så många projekt vi har så det finns arbete åt alla. Sebastian, var det någon mer fråga också? Ja, fast den är det passar. Jag tänkte fråga om Stefan Jakobsson, men kanske inte så bra nu, jag vet inte. Vad tänkte du då? Nej, men när ni hade han i radion förut, så sa han att han hade ett heltidsjobb också. Mm. Jag tänkte om i framtiden, kommer han att syssla med politiken på heltid eller kommer det att vara? Ja, absolut. Det är målet, och det är inom en ganska snar framtid. Det handlar ju bara om att ha den ekonomiska möjligheten, men vi är på väg dit, och Svenskarnas parti växer i sån takt nu så att det går att lösa inom en relativt kort tid. För att det är ett måste för att kunna driva det här partiet nu. Jag menar, och det gäller ju inte bara partiledaren, utan faktum är ju det att om nationalismen, och om vi som parti eller så ska överhuvudtaget kunna avancera, så måste vi bli professionella. Och professionella kan vi först bli när vi kan alltså lägga den tiden som krävs. Och då handlar det om ett flertal heltidstjänster inom alla möjliga olika segment, helt enkelt. Mm. Det går inte att driva. Alltså, man kan driva en organisation, en tidning, ett projekt, Radio Framåt för den delen. Det kan man driva till en viss punkt på ideella medel. Men sen tar det slut, och då måste man ha möjlighet att arbeta heltid. Så enkelt är det ju. Så det får vi verkligen
se till att det blir och, så fort som möjligt. Om det ska kunna vidareutvecklas, ja. Ja, precis. Och det, absolut. Mm. Ja, jag bara menar att, så ingen missförstår, det är inte så att vi ska ta slut eller vi ska upphöra om vi inte får in pengar för att... Men Jonas, det, jo, kanske. Alltså, det jag menar är så här att i den mån att vi inte kan arbeta helt med saker och ting så kommer det bli prioriteringar. Och det kan komma en dag då Radio Framåt tvingas bortprioriteras på grund av något annat. Men det är inte som du säger så. Vad sa du? Att det kommer bortprioriteras på grund av tidsbrist. Som att ja, precis. Jobba med. Menar, om det är så att det finns andra uppgifter som är mer trängande för någon av oss, så kanske han måste prioritera bort att vara med i Radio Framåt och göra något annat. Och så. Och det vore ju tråkigt. Jag ser inte att det kommer hända. Eftersom vi är så pass att vi kommer nog fortsätta i alla fall och hellre köra slut på oss själva. innan det händer. Men det är ju det som blir konsekvensen av att inte kunna ha heltidsanställda helt enkelt. Ja, det måste vi jobba för. Mm. Det är ju så här att som det är nu, Sebastian, så har jag skulle gissa att Dan är den som kanske har det mest på sätt och vis tidskrävande arbetet. Bullshit. Jag vet inte. Nej, men alltså, jag säger så här, jag tänker, det är inte tidskrävande nödvändigtvis, men i alla fall på ett sätt krävande, eller som kräver ditt engagemang på kanske ett annat sätt. Medan både jag och Magnus har tämligen menliga sysslor, kan man säga, Magnus. som inte kräver så våldsamt mycket av hela ens person och hela ens tid när man är färdig med jobbet och sådär. Jag ser fram emot det att... mycket att sitta i styrelsen alltså. Ja. Jag ser fram emot att Carl ska få träffa Carl Jonas DR. Ursäkta, nu såg jag det. Jag ser fram emot att Jonas ska få träffa min flickvän och säga det till henne. Ja, men Magnus har väl inte så mycket för sig. Det är, ja, men det är klart. Jo, men... vad får du? Nu ramlar vi bort här. Sebastian, hade du någonting mer som du ville fråga om? Inte som jag kommer på nu direkt här. Du får ringa in nästa torsdag. Jag får ringa tillbaka en annan. Ja, vi kör torsdagen nu, går det att ringa in, så att det är bara att köra på. Men vad bra, då tackar jag för samtalet, Sebastian, och så får han fortsätta trevlig kväll. Har det gott. Ja, tack för en bra radio. Tackar. Vi kör lite musik nu och Jonas har valt... den här ville du berätta lite om varför du har valt. Och det är en ballad om franska kungens spelmän, heter den, va? Balladen om den franske kungens spelmän, som är en klassisk svensk visa, får man säga. Den är skriven, från början så är det alltså, en dikt av franske Bengtsson, som väl är mer känd för de flesta som författaren till Röda Orm. Och det är, jag vet inte om tonsättningen här är Gunnar Turesson, som var svåger faktiskt till den betydligt äldre Dan Andersson. Men det är hur som helst han som framför den till Luta här. Och ja. Okej, och sen har vi en önskelåt här som är Mercury Skugga, som är väl Bellman från början. Det här är i Imperiets version, så blir det lite vänsterkänsla. Så vi är tillbaka om en liten stund. I ett torrstiga Välkomna tillbaka till Radio Framåt med mig, Dan Eriksson, Magnus Söderman och vit maktveteranen Jonas De Geer. Tjena. Det kräver kanske en närmare förklaring. Vi har nämligen efter ett års slit äntligen fått uppmärksamhet av våra fanclub på Expo, som dock vägrar nämna Radio Framåt vid namn. Däremot så kallas jag, Jonas och Magnus för vit maktveteraner. Nej, du är ingen vit maktveteran. Nej, du är bara partiets internationella sekreterare, skriver jag här. Jag fick bara höra detta nu för 2 minuter sedan, så att jag sitter och tittar på Expos hemsida här as we speak.
och lyser av stolthet att de äntligen har erkänt våra roller som vitmaktveteraner. Det är någonting jag har strävat efter. Yeah. Alltså jag minns redan när jag var 15, 14, 13. Du ja, vet, men just det, jag är inte vitmaktveteran. Nej, du har helt rätt, ja. Nu ser jag det. Mm. Men alltså hur jag har väntat på att få vara en vitmaktveteran. Mm. Ja, det är nästan så. Alltså det är nästan jag blir tårögd. En vitmaktleguan, kanske. Ja, det hade jag en gång. Ja, det är fantastiskt. Jag tror att man kan göra sån här ordräkning på nazist. 10 gånger nämns nazist i artikeln. Det är rätt bra. Men vem är det som har skrivit? Det måste ju vara Alex Bengtsson. Det är han. Annars brukar jag vara Vergara eller vad det heter. Som... Frillesås finaste. Okej. Jag kan också bara meddela att jag numera då har startat en utbildning för hur man korrekt utdelar en torpare. Kan läst du, slag med öppen hand i bakhuvudet. Ja, det är fantastiskt. Ja, de är roliga. Strunta i dem. Vi har lovat att prata lite om Flashback, som ju är Sveriges särklass största forum där man får diskutera i stort sett allting på gott och ont. Och det är en plats där det ställs, alltså många nationalister diskuterar, många invandringskritiker och så vidare. Men det har varit lite så här hur man ska förhålla sig till Flashback. Varför har det varit en fråga i taget? Varför har vi inte bara direkt hoppat på tåget, Jonas? Det beror på vad du menar med att hoppat på tåget. Nej, men alltså det är många som på Flashback som undrar varför är inte alla namnkunniga nationalister här inne och debatterar, för att det är ändå, och det finns ju en poäng i det, för att det är ett forum som når väldigt, väldigt många människor. Alltså det är ju i stort sett forumet med stort F för den som söker och diskuterar i Sverige. Sen finns det mer nischade forum, men på Flashback finns ju, det som jag ser med Flashback är att det finns ju delvis seriösa diskussioner och seriösa debattörer, men det finns ju också oerhört mycket oseriöst. Det är ju någonting som däremot är svårt att komma ifrån när man som Flashback då försöker stå för yttrandefrihet. Jo, och det är ju lite grann, vad ska jag säga, det är skydd de har också, att man verkligen ska kunna prata om allting från knark till, och, alltså rena konkreta tips, hur knarkar man bäst typ, och jag vet inte, jag känner en viss avsmak en stark avsmak för mycket av det som förekommer där, det måste jag säga, för det är verkligen, det kan nå precis hur lågt som helst, men samtidigt precis som du säger, det är Sveriges största forum och många trådar är oumbärliga idag, för att det kommer fram väldigt mycket information som inte kommer fram någon annanstans. Så att det är lite marigt. Men man får väl ta det som ta det för vad det är, helt enkelt. Jag menar, det som är allt för snaskigt och för lågt, det är bara får man ignorera liksom. Och det som men när det kommer upp liksom väsentliga saker och, som jag sa, väsentlig information som inte finns någon annanstans, då måste man kunna hänvisa till det. Sen varför man inte skriver så mycket där, eller jag kan säga för egen del, så är det för att jag erkänner att det finns många kvalificerade personer inne och skriver, och det är ofta intressanta diskussioner som jag inte följer så där jätteofta. Jag har inte registrerat något konto heller, av den enkla anledningen att jag tror att för mig skulle det lätt bli typ ett heltidsjobb att sitta och skriva där. Och jag har inte så många timmar så att jag skulle kunna göra det på något bra sätt. Jag skriver inte på något forum nu sen länge. Jag gjorde det ett par år, men slutade just för att det tar alldeles för mycket tid, och man skriver ur sig en massa saker som jag behöver använda till den här radion till exempel, och andra eventuella skriverier. Jag försöker ju framförallt hålla koll på Radio Framåt-tråden och Svenskarnas Parti-tråden, och svara när det är en uppriktigt ställd fråga, en seriös fråga om någonting, så svarar jag på det.
i månad tid. Men så finns det ju alltid folk som blir förbannade för att man inte svarar på allt. Men alltså rena provokationer och frågor från människor som man vet bara försöker skada radion eller partiet, det struntar jag fullständigt i. Det finns ingen mening att ödsla min tid på det, utan, men det händer titt som tätt att det kommer in personer som är nyfikna på till exempel partiet och ställer frågor, och då är det ju bra att det finns folk där och svarar. Sen finns det ju andra partimedlemmar som skriver på Flashback och svarar jättebra och sköter det och kanske har mer tid och gör den saken. Men jag förstår att det finns en kritik för att vi inte, alltså att nationalistiska företrädare inte är så synliga där, eftersom att vi talar ofta om att finnas överallt där människor finns, och vi försöker ju på Facebook och Twitter och allt vad som det finns. Men Flashback har blivit lite glömt, och det, jag tror att för många så kallade etablerade politiker så kan det finnas också en rädsla att sammanknippas med Flashback, eftersom att det kanske inte har ett så fint, det klingar inte så fint Flashback, eftersom att där diskuteras ju barnporr, knark och annat äckel. Jo. Och det finns ju en anledning att man, men ja, samtidigt man måste ju inte hålla sig i de trådarna, men man klumpar. Nej, men jag tycker väl samtidigt att, jo precis, den risken finns, men den tror jag är svår att undvika. Samtidigt så tycker jag mig ha sett en skillnad där de senaste åren, att det är inte så uppseendeväckande idag om någon hänvisar till en tråd på Flashback. Alltså jag började ju redan i slutet av 90-talet att prenumerera på det som då var FNA, deras nyhetsbrev. Och då var det liksom, det var lite underground och konstigt, och det var, jag menar, idag refereras det till Flashback ofta i så kallad mainstream media, och det är ett etablerat, alltså det är i stort sett, inte alla, men många svenska ungdomar och så vidare har konton där för att vara inne och prata om olika saker. Ja, inte bara ungdomar, tycker jag. Jag kan vara kvar för min hatt när det krävs, så jag kan ju säga att jag har omvärderat Flashback ganska mycket på ganska kort tid på grund av olika orsaker, vilket jag inte tänker gå in närmare så sätt. Men att det kommer bra saker ur Flashback, det kan jag definitivt konstatera. Jag kan också konstatera att jag inte själv har tid, så lite som Jonas var inne på där också faktiskt, så jag vet att i mitt fall så skulle det bli manisk till sist. Jag skulle inte kunna skilja mellan troll och vanliga frågeställare. Jag skulle reta upp mig så pass mycket på dumma kommentarer att jag skulle känna att jag är tvungen att gå i svaromål. Och nu ser jag också att Dan plus andra sköter sig väldigt bra på de trådar som är intressanta. Så att det känns också som att det inte är värt att gå in och liksom uppfinna hjulet på nytt. Sen kan jag puffa för att i nästa nummer och framåt så kommer vi ha med en artikel där vi tar upp just internetaktivism, som det kallas för, där vi kommer diskutera lite kring det här med forum och Flashback, och också ge lite praktiska tips och råd hur man kan arbeta. Ja, precis, hur man kan näthata tillsammans. Ge tips och råd, och också de vilka fällor som finns delvis, och hur vi kan använda det till vårt bästa. Så är det. Sen så ibland, ett problem som jag tidigare har haft med Flashback innan Dan liksom fick mig, nästan gav mig en torpare och gav mig bättre tankar, det var ju det att man lätt kunde få för sig att när det skrivs någonting om vad den det skrivs om, så kan man få för sig att det var en rådande åsikt, alltså att antal, säg 5 personer på Flashback som diskuterar eller tar upp någonting väldigt mycket, det kan vara allt ifrån angrepp mot partiet, mot något vi gör eller mot oss som personer, radio framåt eller vad du vill, så hamnar man i fällan att man tar till sig av detta. Men sen när man, som Dan liksom påpekar, att om man tittar, det är ju bara 3 personer, visserligen högljudda personer, men resten då? Och kommer man väl till den insikten, vilket det tog mig då lite lång tid att göra eftersom jag är gammal och glömsk och så bara där omvärderar man väldigt mycket av dess effekt helt enkelt. Och det är ju så att de flesta som är där är ju så pass intelligenta att de ser ju igenom det här trollandet. Om de flesta gör det, men det spelar ju ingen roll egentligen hur många som gör.
man får ta det liksom för vad det är. Där finns precis allt möjligt och det är en otrolig uppsjö av information av olika slag. Och sen så är det mängder av lögner och förtal och snaskigheter och vidrigheter och allt sånt också. Det är som, det på något sätt, det bara speglar samhället eller hela världen som det ser ut. Så att det är svårt att prata om. Det finns ingen tendens hos Flashback. Det rymmer ju typ allt då. Så att Så vitt jag förstår, Daniel, jag har inte varit aktiv där, men så vitt jag förstår så deras moderatorer, i den mån de modererar, så är de, det finns ju ett regelverk som man håller sig till. Och det är väl ganska de är väl ganska så att säga på tårna. Jo, alltså jag blir lite ovän med dem ibland, men ja. Nej, men alltså det är så, man får ju säga i stort sett vad man vill. Det är väl lite, alltså man får inte, om det är någon som är anonym så får man inte outa den personen, man får inte göra reklam och så lite andra såna saker. Men just det här med att veta vem man kan lita på och så vidare, när de skriver. För det är så här, det finns ett antal användare på just Flashback som, vars enda syfte är att intrigera med nationalister. Alltså att de utger sig för att vara nationalister och sitter hela tiden och sprider rykten och försöker få folk att slåss inbördes eller någonting annat liknande. Och det gäller att ha koll på de här personerna. Och är det en anonym avsändare, det här gäller inte på Flashback, men är det en anonym avsändare, så gå till källan, kolla upp det. Om du läser någonting om mig eller om radion eller om Magnus eller om Svenskarnas parti, kontakta den det handlar om och fråga, är det här sant? Oftast får du ett svar. Sen vet du oftast hur det ligger till, för att det är mycket, mycket skit som skrivs. Så jag har valt att bara ignorera sånt. Förut, för några år sedan, så brukade jag liksom gå i svar och mål och sådär, men idag så låter jag det vara. Jag tror att man måste göra den prioriteringen, för annars, de här människorna kommer inte ge sig, utan de vill ju att man ska lägga sin tid på att tjafsa med dem. Jo, men sen där har du rätt också, men ett problem är ju det som kallas för ryktespridning. Jag menar, det är ju epidemiskt när det väl sätter igång, och det blir ännu värre på Flashback. Det finns exempel, alltså, där man ser att människor som man mer eller mindre vet vilka det är också, helt utan att tänka sig för, köper någonting rakt av när någon skriver att XX skrev si och så i den här tidningen, vad tycker ni om det? Och så svarar folk, jaha, gjorde han det? Fy fan vad dum i huvudet han måste vara. Eller och så vidare. Men såna är ju människor. Så att, jo, precis. Och de är inte annorlunda egentligen på Flashback än någon annanstans, utan det är. Men det enda som man kan säga om det är ju att där ser man faran av att folk kanske bara har sitt utbyte via såna här kanaler som Flashback. Är de inte engagerade på något sätt? Jag tittar som sagt inte så där jätteofta, men jag tittar tillräckligt mycket för att se att det finns ju en del unga människor som betraktar sig som nationella och sådär, men som inte verkar har haft någon kontakt med andra likasinnade av kött och blod, inte träffat dem i verkligheten, utan de sitter och inhämtar information om andra och lever i någon sorts liksom cybervärld. Och det är inte bra, utan man måste, och det där måste balanseras, för det här är ett generationsfenomen, det är ett tidsfenomen, och det finns ingenting som tyder på att det blir bättre, utan vi blir mer och mer beroende bara av de här kanalerna. Ja, visst. Och där, man ställer frågan, bör SVP ha en officiell användare på Flashback? Ja, det kanske man borde överväga. Finns det några organisationer som har officiella användare på Flashback? Jag vet inte, jag vet att Piratpartiets hon översta piraten, vet du det? Kaptenen, som har någon fågel och träben och sånt. Hon har en officiell användare för sig i egenskap av partiledare. Men... Jo, men det kan man väl ha, men det finns väl ingen... Jag menar, Moderaten eller Sossa. Men alltså, jag menar, jag har en officiell användare på Second Life. Vem vet det, jag.
Alltså, jag kan svara för partiets räkning eftersom att jag sitter i partistyrelsen. Mm. Jo, nej, men det är väl så, det är väl så som folk förstår det också. Mm. Liksom. Ja, har det måste jag ju ta upp med tanke på att jag nämnde det när jag försökte överrösta er. Men har Svenskarnas parti en ambassad i Second Life? Tre har vi. Tre, bra. Ja. Kan vi lämna Flashback där eller? Ja. Vi lämnar Flashback med att säga att det är klart att vi ska finnas där också i mån av tid och ja, tro inte på allt ni läser. Sen kan vi bara be alla nättroll, kan inte bara sluta? Ja. Det är alltså snälla, sluta håll på, gör något annat och låt oss diskutera ordentligt och sådär. Ja, tack. Bli tandtroll istället. Ja, eller vad som helst. Schyssta då, bussiga, kom igen. Ja. Jag har tagit mig tiden att sätta ihop en sån här liten krönika igen, eller vad man vill kalla det för, som jag även hade förra veckan. Och som tydligen blev uppskattad. Jag har fått ganska många visningar på YouTube och trevliga kommentarer. Det är skitbra i mig. Ja, så ska se här om vi kan få igång det som det ska. För att nu vet de problemet, är, jag måste bara säga det. Problemet, nu gör du gjorde det förra och nu gör du det igen. Men förväntar sig folk att ska komma. Nu förväntar sig alla att det kommer komma och jag också för den delen. Så att, men nu kommer krönikan i alla fall. Åsa Lindeborg är kulturchef på Aftonbladet. I tisdags den 21 januari deltog hon i Robert Aschbergs program på Radio 1 där hon bland annat skulle tala om den kampanj hon och Aftonbladet drev i december månad förra året. De här järnrörssajterna, högerextremisterna, Nationell Idag, Nationell Nu, Nordfront och de där, hur förhåller de sig, alltså, sig till lagen? Håller de sig inom lagen när det gäller synen på romer, muslimer, judar? Det är alltså inte så att Åsa är emot yttrandefrihet eller så, utan ja, hon ville ju kolla ifall det skrivs någonting olagligt. För yttrandefrihet, det är någonting som Åsa Lindeborg verkligen gillar. Vi har ju världens, brukar jag säga, världens finaste yttrandefrihet i Sverige. Det är världens friaste och världens finaste. Man får säga stort sett vad som helst. Världens friaste yttrandefrihet. Bra Sverige. Fint Sverige. Synd bara att alla inte håller med. Lyssna till exempel på Anders Ahlqvist som är IT-brottsexpert på Rikspolisstyrelsen. Han sa så här i Agenda söndag den 20 januari. Där kommer vi ett mycket mer grundläggande problem eftersom det här systemet bygger på det som kallas för dubbelstraffbarhet. Det här ska vara brott både i Sverige och i det landet som vi begär uppgifterna ifrån. Och i många fall är det inte det. Det vi som sagt det kallar för förtal i Sverige, det heter freedom of speech, ett författningstillägg i USA till exempel. Så mycket för världens finaste och världens friaste yttrandefrihet. Men det är klart, Åsa har ju några tillägg. Men det finns ändå en gräns för vad man får säga när det gäller andra folkgrupper. Man får inte hetsa mot folkgrupp. Det får man visst det. Det är bara vissa folkgrupper man inte får hetsa emot. För i Sverige har vi nämligen inte likhet inför lagen, utan det finns lagar som bara skyddar vissa folk, medan andra folk, typ svenskar, inte åtnjuter samma skydd. Detta har justitiekanslern fastslagit när man 2003 fick in en anmälan om hets mot folkgrupp när det gäller svenskar. Där det var en insändare i tidningen Mitt i Södermalm som hade rubriken Ursvenskar, det mest enfaldiga jag mött. Och där stod det bland annat att ursvenskar är de mest tråkiga, enfaldiga, elaka och korkade människor som jag har träffat. Justitiekanslern skriver då i sin bedömning: syftet vid tillkomsten av straffstadgandet om hets mot folkgrupp var att tillförsäkra minoritetsgrupper av skilda sammansättningar och bekännare av olika trosuppfattningar ett rättsskydd. Det fallet att någon uttrycker kritik mot svenskar tog det inte ha varit avsett att träffas av straffstadgandet. Va? Man får inte hetsa mot folkgrupp. Enligt Åsa gjorde det här, alltså att hon försökte fängsla folk som hon tyckte fel, att de här människorna blev arga och sa olämpliga saker, kom med hot mot henne och så vidare. Men du, en av de grövsta grejerna, det du skriver om, det är att de hela tiden går på dig. Och det är väl, jag vet inte om de skulle göra mot en man, men jag gissar att det var väldigt mycket, alltså kvinna, de skulle, och så var det jävligt grova historier om hur de skulle förgripa sig på det sexuellt och så vidare, va? Extremt grafiskt, detaljerat, och det är alltid våld, sex och våld var det.
som rena hot alltså. Mm. Och alla de här är anonyma. Det sista där är viktigt. Alla de här är anonyma. För alla vi som arbetar med nationalistiska och invandringskritiska sajter som tar emot kommentarer märkte att när kampanjen från Åsa Linderborg och Aftonbladet startade så började välla in anonyma kommentarer från IP-nummer som aldrig har kommenterat på våra sajter förut, som innehöll hot, kränkningar, mycket om det här sexuella som Robert Aschberg här beskriver och som Åsa Linderborg tidigare skrivit om. Det är mycket, mycket underligt att det här kommer i just samma skede som Åsa Linderborg försöker finna just de här hoten. Det är väldigt passande, måste man säga. Ja, för mig personligen eller privat leder det ju till att jag nu bor i en lägenhet med säkerhetsfönster och larmanordningar, och under en period kunde jag inte vara hemma med min son. Och sådär, det finns en hotbild då. Åsa Linderborg, hur har du mage att sitta och gnälla över det här? Du som tidigare har hyllat våldsvänstern. Du som har hjälpt till att trissa upp en stämning som har resulterat i att nationalister har fått sina hem attackerade. Sverigedemokratiska företrädare har blivit knivhuggna, jagade på stan och så vidare. Du har aldrig brytt dig om att ta avstånd från det här, utan istället har du både tyst och mer uttalat givit ditt medgivande. Det är enbart hyckleri, och det är självklart att ingen ska behöva utsätts för den här sortens hot. Men att du sitter och breder ut dig över några anonyma människors kommentarer på internet eller otrevliga mejl som du fått, samtidigt som du själv är en anhängare utav det här våldet som riktas mot nationalister, det är inget annat än hyckleri. Nej, absolut inte. Verkligen inte. Åsa tycker alltså att hon inte ska behöva stå ut med de här sexuella påhoppen, och det kan jag förstå. Men det verkar inte alltid vara lika viktigt för henne. Den handlade om hans aggressioner mot borgarklassen i Äppelviken. Och han skallar där hur han vill trycka sin herpesbubblande kuk mot handdukarna, överklassen i Äppelviken. Mm. Och då var det en skribent i Dagens Nyheter som tyckte att det var ju helt förjävligt, så här får man inte skriva. Och då blev jag i min tur irriterad och tycker så måste man visst få skriva. Okej. Hatet mot systemet, det måste man ändå ha rätt att känna. Jag är ledsen att behöva säga det här, Åsa Linderborg, men du är en del av systemet. En lyssnare ringde in och frågade Åsa vad hon trodde reaktionen hade blivit ifall Aftonbladet hade valt att granska den så kallade vänsterextremismen istället. Och ja, det blev lite diskussion och sen lät det så här. Vänstervåldet, ja, det finns ju många såna här tomtar då. Jag vet inte om det är vänster vad de kallar sig, men de här, det finns ju de här som gillar, anser att alla medel är tillåtna för att, att man kan gå ut och veva på gatorna och sådär. Det finns några sådana också, men de är inte alls lika många som högerextremisterna, och jag försvarar inte det våldet heller. Okej, för det första så blandar man lite äpplen och päron här. Först jämför man antalet så kallade högerextremister eller nationalister eller invandringskritiker som skriver saker på internet som Åsa inte tycker om och som ibland kan vara dumt. Sen jämför man det antalet då med de vänsterextremister som använder våld, som söker upp nationalister i hemmet och som beter sig på ett sätt som i alla friska hjärnor ses som betydligt värre än att skriva dumma saker. Det är helt omöjligt att jämföra de här två siffrorna. Istället bör man i sådana fall kolla på hur många nationalister är det som söker upp vänsterdebattörer i deras hem, som kastar in brandbomber hos dem, som kastar in stenar, som hotar dem när de är ute och går med sina barn och så vidare. Är det lika vanligt? Jag vet inte, men jag har svårt att tänka mig det. Sen säger Åsa också att hon inte försvarar det här vänstervåldet. Och nu, alla har ju rätt att ändra sin åsikt. Men Åsa verkar verkligen ha ändrat sin åsikt. För så här skrev Åsa i Aftonbladet för 4 år sedan, den 12 december 2008. Jag ogillar våld i alla dess former, men imponeras av att det i alla fall är några som har sån moralisk resning att de är beredda att till och med slåss med fascisterna. Detta skrev hon om AFAs våldsattacker mot demonstrationen i Salem. Jäkligt roligt tycker jag.
Välkomna tillbaka till Radio Framåt. Det där var min lilla torsdagskrönika, men det ska jag nog inte kalla det, för då blir det just den här krav på att det ska komma varje torsdag, va? Eller vad det sa Magnus? Ja, alltså jag förutsätter det nu. Ja, där tid finns. När jag ändå säger det så... Vi kan ju passa på ner på Flashback. Ja, vi kan ju passa på att är det folk som kan hjälpa till med till exempel klippning, man behöver inte ha jättekunskaper, men grundläggande kunskaper, hör av er, för det kommer underlätta oerhört mycket. Radioframat@gmail.com är det som gäller. Jonas, du hade något klargörande eller någonting du ville göra först? Mm, precis, jag skulle bara vilja kommentera. Jag fick här en kommentar, en väldigt trevlig och uppskattande kommentar av någon som heter, eller i varje fall kallar sig för, Anna Berg. Och där kom en fråga också om hur jag försörjer mig, vad jag sysslar med utomlands och sådär. Jag ska komma till det i korthet, men först ska jag bara säga, av någon anledning, sen vi, hur var det då, vi bytte... Vi bytte kommentarsystem, precis. Precis. Sen dess har jag inte kunnat svara på kommentarer där. Jag vet att jag sagt... Det la vi ju in som första spärr. Jonas får inte kommentera. Okej. Okay. Ja, nej men... jag vet att... det där har gjort att en del har höjt på ögonbrynen. Och det är inte så att jag är nonchalant och sitter och bara struntar i det. Utan jag kan alltså inte. Och sen har vi... Ja, vi ska lösa det där tekniskt så småningom när tid ges, men det som förklaring. Sen bara vad jag sysslar med. Jag ska inte säga exakt vilken arbetsgivare jag har och sådana saker, men jag kan väl säga att jag har en tämligen enkel och okvalificerad uppgift i lantlig miljö som innebär att jag kör en hel del bil till exempel och slåss mot orkningsstormar. Ja. Jo, precis. Nej, så att det är en ett väldigt enkelt kneg som jag förvisso trivs mycket bra med, för att det ger mig tid att det var lite grann det jag var inne på när jag sa förut att typ Magnus och jag kanske har de enklaste jobben på det sättet, i den bemärkelsen att, och jag vet inte hur du har det där, Dan, men jag behöver inte ta jobbet med mig hem i den bemärkelsen. Jag är färdig när jag är färdig, och då kan man lägga sitt krut på andra saker, det här till exempel. Jag som jobbar i kontorsmiljö har ju dock den möjligheten att ta med mig politiken till jobbet, så att säga, vilket är rätt skönt. Det kan jag tycka är väldigt skönt att jag inte har möjlighet att göra. Ja, men det är en fördel om man behöver bli klar med någonting, så kan man sitta på kontoret och skriva och sådär. Okej, så att Jonas inte svarar på kommentarer är inte för att han är ohövlig, utan för att han är tekniskt okunnig. Det kan man säga. Okay. Eller det är ditt, det där jävla programmet då. Skyll på mig, det är okej. Och sen vill jag lämna över till Magnus, för du har någonting du har sett att förnulat lite på här som vi ska prata om innan vi säger godnatt. Ja, jag vill ge utlopp för min altruism. Min människokärlek. Generella människokärlek. Nej, det har varit i veckan en uppdrag granskning som gjorde ett reportage här i veckan angående gästarbetare från Kamerun som har då kommit till Sverige för att sätta plantor i våra norrländska skogar. Och de blev då hitlockade utav ett företag som heter Skogsnick AB och drivs av Niklas Korthardsson. De blev utlovade en lön på 18 000 någonting. Och de kom hit för att arbeta. Och väl här så blev de grundlurade utav den här Korthardsson. Och fick arbeta långa dagar mot jättelite pengar i jämförelse då. De fick ut 6 000 kronor till sist. Nu har ju det här löst sig tydligen så att de kommer få ut sina pengar. Det jag vill ta upp här, det är flera saker som man kan ta upp till diskussion. Det första är själva idén om... Alltså det här är ju förjävligt att man... lurar hit människor som faktiskt vill arbeta, som har familjer att försörja. Man lurar dem över halva jorden för att
arbeta och sen lurar man dem fullständigt. Jag menar, det är ett tecken på den här ogiriga kapitalismen, det här människoföraktet, den här materialistiska grundsynen som jag retar mig på alldeles oavsett vem som ger utlopp för. I det här fallet så är det då den här Gotthardsson som gör det. I andra fall så är det Enron eller vad de nu heter, Halliburton och så vidare. Och det här är ju någonting som är tyvärr vida spritt bland företagare. Att man försöker sko sig själv helt enkelt. Så det är en sak som är upprörande, och det spelar ingen roll vem som drabbas av det. Det är för jävligt när det sker. Och det sker mot svenskar också, och det sker i bemanningsföretag och så vidare. Och det andra är ju då som återknyter till det här. Jag menar, varför kunde inte den Niklas Gotthardsson istället anställa svenskar? Varför inte ge de här arbetarna till svenska arbetslösa människor som också kan plantera och säkert vill plantera? Vi hamnar allt mer i en situation där folk verkligen kommer vara tvungna att ta de jobb som finns. Och i detta, och i de företag som beter sig på det här sättet, hur ska vi behandla dem? Vad kan vi göra för att inte... Alltså, snarare så här, kan vi göra någonting för att göra det svårare för företag att använda sig av gästarbetare eller låglönemänniskor på något sätt? Och inget illa över de här kamerunierna, eftersom de kom hit för att de ville försörja sina familjer. Men generellt sett tänker jag så. Jag lämnar över till Jonas. Jag sitter här och försöker hänga med i någon social mediediskussion här om programmet. Okej. Ja, nej men... Alltså det landar ju på den grundläggande frågan om arbetskraftsinvandring av det slaget överhuvudtaget. Nej, vi ska i största möjliga mån först och främst försöka ge jobb åt svenskar, inte minst svenska ungdomar. Jag vet inte vad det här är för hur pass krävande det här jobbet är, om det är någonting som är året runt eller om det är säsongsarbete och sådär. Hur är det med det, Magnus? Jag tror att det är säsongsarbete. Mm. Man planterar väl alltså, små tallar eller granar eller vad det är. Jag kan det inte heller, men man går i skogen och planterar helt enkelt. Men det är ju alldeles, jag menar, alldeles hur som så är det förjävligt. Det är ovärdigt det svenska samhället att vi ska ta hit då människor som arbetar för slavlöner här. Mm. Som i och för sig inte är en slavlön där de bor. Mm. Men alldeles hur som, vi ska försöka behålla arbeten inom Europa i varje fall, och vi ska betala, eller vi säger, de företagarna ska betala anständiga löner. Vi ska inte ha ett klimat där de vänjer sig vid att de kan ta hit vad som praktiskt taget är slavarbetare från länder där folk Nej, men alltså det är därför den här kapitalistiska högen, eller vad man kallar den, älskar globalisering och mångkultur, för att du får en mycket större arbetsmarknad, en mycket större marknad och liksom köpa arbetskraft ifrån. Och det är tillgång och efterfrågan. Ju fler det är som slåss om arbetena, desto lägre blir. Och det är ovärdigt ett civiliserat samhälle. Mm. Nu har vi i och för sig haft det så i Europa tidigare. Jag håller precis på och läser William Cobbett, som var en framstående journalist, publicist, politiker i slutet av 1700-talet och början av 1800-talet, och väl var den vältaligaste och argaste kritiken av kapitalismen och det framväxande industrisamhället och fattigdomen och så vidare. Cobbetts kritik influerade sen sådana som Dickens inom skönlitteraturen, sådär som gärna då beskriver detta fattigsamhälle som växer fram. Det kommer i sig redan innan, som Cobbett, som visserligen var protestant, han visar på att det där börjar med reformationen i England och att kapitalismen och industrialismen är en naturlig följd. Alldeles hur som, så det där är någonting som i stora delar av, eller större delen av Europa faktiskt,
avhjälptes till stor del, de värsta avarterna som man såg under 1800-talet. Men nu är vi tillbaka liksom, på väg mot ett liknande samhälle igen. Mm. Mm. Men ägarkoncentration hos några få, kanske någon procent sådär, och sen ett allt fattigare proletariat. Men där ser man också vilka är det som skapar fiendeskap i den här världen, vilka är det som skapar hat mellan människor. Ja, jag skulle våga säga att de stora storföretagen är stora bovar i dramat, för att jag förstår mycket väl om en lågavlönad kinesisk arbetare som sitter och syr kläder i storlek XXXL till feta västerlänningar känner ett liksom instinktivt ogillande över situationen och knappt får några pengar hem i alla fall. Och en kamerunier som kommer hit och vill försörja sin familj blir liksom pungsparkad utav ett företag och så vidare. Jag menar, om nationalismen var rådande i de nationer som finns, så skulle man kunna ha ett samarbete. Man skulle kunna ha en ömsesidig liksom affärsrelationer och så vidare på samma bas med respekt. Men globaliseringen, kapitalismen, omöjliggör ju detta. Den skapar fiendeskap på folk, alltså på individnivå egentligen. Mm. Mm. Men återigen, där vill jag upprepa det som jag sa här för några avsnitt sedan, att när vi pratar om nationalism idag så är inte det nödvändigtvis precis samma sak som det var kanske på 1800-talet eller början av 1900-talet. Då förknippades nationalismen också mycket med vad ska vi säga, ett industrisamhälle och hur sjutton ska jag uttrycka detta då? Nu blir det svårt, det är sent i programmet. Sent på veckan. Men absolut, med centralism, med storskalighet, med också som jag sa, ett industrisamhälle. Ja, självhävdelse. Alltså en nationalism som inte nödvändigtvis var positiv i den bemärkelse. Att den faktiskt ställde, istället för att ge folket självförtroende och insikt och därmed, som jag anser, respekt för... Men du pratade precis nyss om första världskriget, och där har vi ju det främsta exemplet. För att det drevs fram av en typ av nationalism som var osund och som eldades på av finanskrafterna. Ja. Så att det är ju samma liksom... USA idag. Där har du den här plastpatriotismen, man kallar det för, det är det flaggviftandet som också är en del i det hela. Men det vi lägger i begreppet nationalism, det är liksom grundläggande etnisk solidaritet, och i en tid när det är hotat, detta fundament för liksom varje välfungerande samhälle. Precis. Okej, klockan är 9. Jag har gäster. Vi ska äta schnitzel. Eller så sitter jag kvar på radion en halvtimme till. Nej. Nej, faktiskt. Jag har några tyska kamrater som kommer över här. De ska nämligen flyga till Sverige i helgen. Det är tydligen, de ska spela på någon konsert i Sverige. Och sover här för att de ska flyga från Berlin. Så att min kära kvinna har stått och bankat schnitzel här under hela radioinspelningen. Så är det någon som har hört bankningar i bakgrunden, så är det inte... Ja, det är en form av hustrumisshandel, om man ska ordvitsa. Men det är i alla fall en schnitzel som blir slagen, ingenting annat. Men vi är tillbaka igen på måndag. Imorgon är det 25, det betyder lön. Och då passar man såklart på att teckna en prenumeration på realisten.se, på Framåt. Och ja, släng iväg era pengar bara. Investera dem i oss. Det kommer bli spännande tider framför oss. Vi är tillbaka den 28 januari 19.30 som vanligt. Och då har Magnus förkylning försvunnit. Stormen är över på Orkney, och jag kommer vara lite tjockare än innan. Så ha det bra så länge.